Ja men kära välkommen till Hjälby Sven här. Jag har länge velat testa Lidls såna här färdiga hamburgare, färska av något slag. Man ska ju bara mikra dem, men jag kommer köra dem i Panini-grillen, i Opti-grillen för att jag vill ha lite yta. Det finns andra som har testat dem och många, eller vissa har haft negativa kommentarer på dem. Men jag ska förädla dem här och se om jag kan få dem till en lite roligare. Så det här blir ren och skär fuskislunch på mitt vis. Vi tänkte då köra den här. Det är en fågel. American style. Kyckling och kalkonburgare då med goda ost. Ketchup, i något bröd med sesamfrö. Smidigt, två pack. Man kan dela så och stoppa in en i kylen, men nu ska vi ha detta till lunch, två personer. Öppna upp den så. Ketchup. Ingen större fan av det. Men här är då bröd. Ovan underdel. Ostslice och en lukta allmänt grillad kyckling om den. Så osten ska vi inte riktigt på ännu, så vi lägger allting var för sig. Vi börjar med att grilla på köttet och så ska vi värma på brödet. Osten ska på. Kanske lägga in någonting annat emellan, för jag vill inte bara ha ketchup. Nu har jag förberett här. Jag har lite färsk gurka, tomat. Och så ska det i plocksallad. Grillen är varm och i med, precis, vi börjar med köttet. Man skulle mikra det, men jag vill gärna ha det så här ett par minuter, för allt går så att det blir genomstekt. Och brödet ska även rostas i optorn. Brödet har jag stoppat in i mikron en minut så att det blir lite mjukare. För det är ju väldigt mycket konserveringsmedel. Det har legat länge i en kyl. Ja, vi får ju kolla på. Vad kostar nu en sån här burgare? Tvåpack, 31,90 styck. Så vi ska även göra fläsken, alltså med grisköttet, en annan dag, typ morgon. Jag kan titta till köttet. Det börjar likna någonting. Det går en liten stund till, för jag har lite mer grill på dem. Nu har vi fluffat upp brödet ordentligt. Det är varmt, men de ska i optorn så att de får också lite ränder. Lyfter på den och så lägger vi lite sådär sidan om. Så de inte blir alldeles för svampiga. Ska de få ligga där en halv minut lite till. Så någonting. Jag tror nog att vi är någonting på spåren. Brödet kan gå en stund till. Så osten. Bara precis lite på osten så att den smälter. Så någonting. Börjar bli lite grillränder. Vi plockar upp bröden. Så. Och nu ska vi montera ihop burgaren. Ja, nu ska vi montera ihop burgaren. Vi börjar med underdelen på brödet. Vi fick med en påse ketchup. Så vi tar väl på lite ketchup. Så. Gurka. Och nu kommer det någonting som jag vill ha med. Jag vill ha lite sallad. Så. Och vi tar på köttbiten.
Jag vill alltid ha senap på min, men det tar vi locket. Lägger vi på några tomatbitar. Så. Senap. Och på med locket. Så. Men låt mig presentera en styck Lidlburgare. Kalkon och kyckling. Vi ska stoppa den hamburgare i ficka också så att det blir riktigt ordentligt. Och sen är det dags att ta det stora bettet, det Big Bite. Bitey, bitey. Helt okej burgare, så illa pinkat är det inte. Jag har sett andra som vill klippa det och de tycker att den inte är bra. Men det kan bero på att de mikrar den. Jag kör den i en grill. Så. Helt perfekt fuskis. Så tack än en gång för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag gör er idag. Så ses vi i ett annat klipp. Får ni ha det. Tja!